Galningen du ser på videoskärmen där. Vad sysslar han med? Valde jag rätt film nu? du får ta dem en nypa salt. Jag kommer inte göra det sam. Makalöst. Har du sett hur han håller på? Nej, men det här, han experimenterade mycket. Keith Emerson. Det här är en cover kombinerat med en tribute till Keith Emerson på sin tid. Han var väldigt vild ibland, men ett fullständigt musikalsk geni. En cover samtidigt på Peter Gunn's theme. All right. Oh,